Så. Finner mig i en å här i södra Sverige. Precis kroket av en fin gädda. 4-5 kilo. Cirka. Och här är det lurig varning. Rätt för det här så blir det en 2 meter djupt ungefär. Så man får vara ut lite försiktigt här. Kastmöjligheten är ju inte toppen direkt. Men varför ska man göra det enkelt för sig? Och här finns alla möjliga arter egentligen. Men framförallt gädda, abborre och havsöring så här hos. Det var ett uselt kast. Och där har vi något. Här är från alla träd och buskar här. Det som är så spännande här. Man vet aldrig riktigt vad det är som hugger. Troligen är det gädda. Kör ju trots allt mer flugor. Jag har fått både abborre och havsöring på gäddfluga här för. En liten gädda. Ja, kroken var loss. Lite snabbt.
quick release tip.